Hej hej, jag välkomna till en liten Let's Try. Det här är ett gratis spel som finns på Steam. Det heter Robocraft. Och det är lite som Minecraft på sätt och vis. Eller man kan bygga i alla fall. Så här man sätter ut block och så på sin bil här. Oj, nu tog jag bort block som skulle ha varit kvar. Armored Cube och det. Man ska vara där och så ska det vara en där. Det här är mitt fordon. Snipermobilen kallar jag den. För det här är 6 sniperkanoner. Som är lite speciella. Jag verkar vara ganska ensam om att använda dem. För de flesta verkar köra med SMGs. Men jag tycker de här är ganska bra. De är ju extremt stor skada, men de laddar om jättelångsamt. Så att så här ser min... Ja, vad är det för något? Det är en bil, tror jag. Ut i alla fall. Vi kan trycka på Tech Tree här och gå in och kolla. Här är från början man. Och så kan man utveckla hjul. Och thrusters och hoverblades och vingar. Och här är en massa vapen och armored cubes. Det är ju sånt som är själva chassit. Och här är electroplates. Det har jag någon, tror jag. Har de gjort om lite grann, tror jag. Kände inte igen det här riktigt. Ja, det ser lite annorlunda ut. För det här armored helium, det låg någon annanstans förut. Och däckarna var nog neråt för, när jag tänker efter. Men man kan alltså bygga även... Nu ska jag se om det är på garage vi ska gå. Ja, och så bay 2. Här är det en flygmaskin. Den har inte jag byggt, utan den var... man har en i varje, tror jag. Ja, den här har jag inte heller byggt, utan den var som bara med. Från början, när jag började spela. Att ettan här är den jag har byggt själv. Och så kan man bygga flygsaker. Men de här flygmojängerna, de var väldigt bökiga att få balanserade. Jag testade att bygga en förut, men det gick inget vidare. Men jag tänkte vi skulle se hur gameplay ser ut. Det kanske är riktigt nice. Då gör man så att man trycker på B och ställer man sig på kö. You are entered for battle. Service available är 23. Ja, precis. Då kommer det gå väldigt fort. Så där. Jag klippte lite grann där för ljudet var så fruktansvärt högt. Så nu har jag sänkt det lite grann. Så nu ska vi kolla in gameplay lite grann. Så här ser det ut när man spånar. Här har min snippermobil. Här har mina kempisar och det är Capture the Flag som gäller. Det är med Capture the Beacon. Så här har vi våran bacon. Och långt där borta har vi röda laget. Jag hamnar alltid i blått lag. Jag har inte valt det själv, men jag, så är det i alla fall. Bredvid mitt hårkors där i cirkeln så ser ni ena kvarten håller på att fylls upp där. Det är laddningen för mina snipervapen. Och där är alla fulladdade. Nu har jag 6 förödande skott på mig. Och där ser jag en fiende. Zoomar vi in. Ja, hyfsade träffar. Och sen brukar jag retirera lite grann. För att det tar ju som sagt en stund för mina skott att laddas upp. Vinner gör man genom att man antingen dödar hela fiendelaget. Eller så, vad heter det? Tar man flaggan för dem. Vanliga capture flaggregler helt enkelt. Oh shit, det kommer en röd. Undrar vad han jag sköt på. Nej, han fick mig. Vad dåligt. Och då får man se lite grann hur han såg ut. Han hade någon typ av klustervapen, tror jag. Han kan flyga lite grann också om man vill. Så, och då kan man stanna kvar och spectata om man vill. Eller så gör man exit game och följer till moderskeppet. För dör man så där tidigt så är det oftast ingen kul att sitta och vänta. Utan då går vi hit istället. Och där, ja, det hade jag kunnat visa. Och nu reparerar det min också. Det kostar pengar varje gång man reparerar. Vi kan trycka på C då. Ja, här är Cube Depot. Här köper man kuber att bygga med. Chassi, movement, hardware, det är vapen och electroplates. En typ av skydd. Special, det är pilot seat. Måste man ha lite radar och grejer. Och så rent kosmetiska tjofräser. De är jättedyra. Så att sådana använder inte jag mig av än i alla fall. Jag har egentligen så att jag skulle kunna låsa upp något bättre vapen eller liknande. Men
Vart är... Där är SMGs. Där är rail cannons. Plasma launcher. Rail cannon. Varför ser... Måste jag låsa upp de här? Alltså, de har gjort om så att jag måste låsa upp en massa andra för att komma fram till. Det är såna här jag har, nämligen rail cannons. Det är de som... Det är såna här snipervapen. Och vart är de som jag redan har låst upp, tror jag? Frontmount SMG är ju det där bara. Ja, det är som sagt ömgjort, det är tech treat, så att jag vet inte helt enkelt. Jag har 44 tech poäng så att jag skulle kunna köpa mig en bit, men jag tror inte att jag ska göra det, utan vi fortsätter att kriga lite grann istället. Den här designen funkar ganska bra faktiskt. Jag hade hjulen tätare ihop förut för att göra maskinen kortare. Men då blev den väldigt ostadig. Det är de bakre och de främre hjulen som svänger. Då fick jag en ganska bra svängradie också. Och så måste den bli ganska hög och bred för att få plats med så här många snipervapen. Men det tar ingen längre tid att ladda om. Bara för att jag har fler egentligen. Så att, ja, ju fler desto bättre. Nu har jag ju 6 skott på mig. På den förra jag hade så hade jag ju bara, alltså 4 måste jag haft då. Eller fick jag bara plats med 3 till och med kanske. Så kunde jag göra mycket mindre skada. Och jag gick nyss upp i level, tror jag. Man får någon sorts XP-poäng för varje motståndare man dödar. Och för varje level man går upp så kan man ha mer saker på. Allting kostar, vad är det, när CPU-kraft eller något sånt där, tror jag det står. Nej, vält rätt. Bra. Om man råkar hamna upp och ner eller någonting så går det inte att vända sig rätt. Och man kan inte få hjälp av sina lagkamrater. Man kan köra på varandra, men det tar bara tvärstopp. Man påverkar inte varandras läge någonting. Oj, oj, oj. Den är fortfarande lite småbökig att manövrera den här. Man kommer jag bara inom räckhåll till den där. Du ska få på moppo. Så ju mer still man står desto bättre är det ju. Kom igen och visa dig. Ja, nu är en av mina lagkamrater där och krånglar. Skjuter jag av sista skottet för att ladda upp. Han fixar nog det där han. Borde få en assist på den i alla fall. Det gjorde rätt mycket skada tycker jag. Jag gör ungefär samma fel när jag spelar det här som när jag spelar Counter-Strike. Om ni har sett någon gång när jag har gjort det. Oj, du hade inte mycket kvar. Att jag spurtar fram lite för fort. Jag borde hålla mig mer i... ska vi se... Det där betyder alltså att vi håller på att förlora. Det ljudet som hörs, och så ser ni att det fyller på en progress bar där uppe. Det tyder på att någonstans är ett lag och håller på att ta över basen. Och jag tror att när det fyller blå så... är det faktiskt våran bas de är på. Så jag försöker skynda mig hem. Jajamän, de är 2 stycken där. De håller på. Det måste bli nazist i alla fall. Så, och nu är vi på deras. Ser vi där uppe, och nu fyller det på den röda istället. Vem skjuter på mig nu? Egentligen. Aha, han körde förbi kanske. Nu har jag bara 4 kanoner kvar alltså. För det är också lite fint att det man träffar, det är de blocken det tar bort. Så nu har jag bara 4 kanoner, så nu fyller det bara på 4. Ska vi bege oss ut kanske? Eller ska jag hålla mig kvar? Jag tror jag defar lite grann. Och stanna kvar här ifall att det kommer någon röding. Vi står ensamma i deras bas i alla fall och kollar på och plockar. Tror jag. Det fyller inte på där uppe. Det var lite konstigt. Det här spelet är som sagt free to play.
Det är det, Team Victory. Ja, vi död. Nej, det gjorde inte heller. Ja, på något vis vann vi i alla fall. Nice. Och det var min första vinst med hela laget för idag. Så att då får jag lite bonus här. First day eller first of the day victory bonus. Så. Och så lite reparationer. Det kostar bara 44 pengar och jag fick ju 1500, så att det är ju så ganska billigt. Man kan bygga hur stort man vill, lite man vill, bara man har P-flops står det där uppe. CPU här, om när jag trycker bort så kommer det stå CPU 485 och 502, så att jag skulle kunna stoppa på lite fler block. Men jag känner mig väldigt nöjd med den här designen. Den funkar bra faktiskt. Jag skulle möjligtvis ha någon sån här fler electroplates. De verkar vara ganska bra skydd. Men då har vi sett det här spelet. Jag tycker det är riktigt roligt faktiskt. I alla fall för att vara ett free-to-play så har det väldigt mycket djup och så med hur man kan bygga och så där, i och med att det är helt fritt. Man kan bygga saker som både går på marken och flyger samtidigt. Inte samtidigt, men samma maskin kan göra bägge sakerna. Eller bara på land eller bara flygande. Och man kan ju bygga små saker som går fort, som man kan scouta för de andra. Eller så, som jag som är lite håller mig i bakgrunden så där och sniprar. Jag rekommenderar det här varmt. Det heter alltså... Heter det Robocraft? Nu minns jag inte bara för det. Jag tror det heter Robocraft. Det ser ni i beskrivningen förresten. Om det är så att jag har fel. Kan jag som sagt varmt rekommendera det i och med att det är gratis. Ladda ner och börja spela på en gång. Jag tycker det är jättekul. Multiplayen är lite konstig. Det ska gå på något vis att spela med. Om man går in här på något vis kan man kunna lägga till vänner som man kan spela tillsammans. Annars så är det endast som är att man trycker på den här Battle Online. Eller B. Och då hamnar man slumpmässigt någonstans. Så det är det enda sättet jag har spelat på. Tack för att ni har tittat. Tryck på gilla och prenumerera. Och så får ni gärna kolla in min Spreadshirt-butik eller min Twitter. Det är de jag använder mest. Jag har en Facebook också, men den jag har så få följare där, så att den håller jag nog på och lägger ner helt enkelt. Twitter funkar mycket bättre. Så jag tackar så mycket för mig för den här gången, så ses vi snart i en ny Let's Try. Tack så mycket, hej hej!